Varma hälsningar från Suomen luterilainen evankeliumiyhdistys, den finskspråkiga systerföreningen till SLEF. Här bakom mig, bakom Österfjärden, kan du se Naago. Nästa år, i början av augusti, anordnas SLEFs årliga missionsfest i Naago. I synnerhet då är du hjärtligt välkommen till de här trakterna. I år firas den streamade årsfesten under temat Trygg. På den finskspråkiga sidan har vi temat Juhla, jota ei peruta. En fest som inte annulleras. För att du i Kristus har tillträde till en fest som inte annulleras, kan du vara trygg. Vi från SLEU vill hälsa er med Lina Sandells rörande sång. Första vers och första ord. Den sången finns både i Sions harpan och Sionin kannel. Tryggare kan ingen vara än Guds lilla barnaskara. Hej, jag heter Tom Bergman och bor i Kristinestad. Det var ju vår avdelning som fick ordna årsfesten i fjol. Och som på de flesta ställen så var vi väldigt bekymrade, för vi är inte så många i avdelningen. Men nu när vi ser tillbaka på årsfesten så fick vi en riktigt bra, välsignad fest här i Kristinestad. Vi är tacksamma till alla som ställde upp på Talko, alla som hjälpte till. Och vi är tacksamma till Gud för att det blev så fin fest. Hej, jag heter Isa. Och jag heter Samuel. Och det här är vår lilla son Noah. Och vi bor i Larsmo. Vad tänker du på när du hör ordet trygg? Jag tänker på att det är tryggt att vara ett Guds barn, för att han alltid tar hand om oss. Mm. Och jag tänker på samma, men kanske också att vara hemma och ha det varmt och skönt. Och jag tror någon tänker på mammas och pappas famn när han hör trygg. Tack för oss! Hej! Mitt namn är Jan Åbacka, TF-rektor vid Evangeliska folkhögskolan. Vi på Evangeliska folkhögskolan vill önska alla deltagare i SLEFs årfest en riktigt trevlig fest. Samarbetet mellan SLEF och EFU är viktigt och möjliggör intressanta kortkurser och läger. Vi vill passa på att tacka för det goda samarbete vi har och vi har haft under året och önskar att vi också framdeles ska hitta nya samarbetsformer via kurser och annat samarbete. Det kristna budskapet är en central del av folkhögskolans verksamhet, att vi med ord och handling kan lyfta fram den kristna tron till alla studerande på skolan. Och det är viktigt. I detta är också samarbetet med SLEF viktigt. Ett bra exempel är dessa andakter som ordnas dagligen i EC under skolterminerna. Viktigt för EFÖ är också att nå ut till den finlandssvenska och finska ungdomen i bygden och nationellt. Och vår förhoppning är att hitta nya sätt och intressant innehåll för att kunna ge studerande ett år eller en termin på en kristen folkhögskola. I Hangö pågår det rehabiliterande arbetet som tidigare och når ut till ett 30-40-tal personer. Be gärna för folkhögskolan och de ekonomiska sakerna. Att det ska lösa sig och att formen för förverkligande ska hittas. Vi har ordnat kristna läger, skriftskoläger, kurser, konferenser, men det finns rum för mera och kanske också något nytt. Det evangeliska folket som varit med och grundat skolan är viktigt för oss och framförallt era böner. Tack och önskar er alla en välsignad och fest och trevlig sommar. Tack. Hej,
Jag heter Maria Boström och jag bor på Fögle på Åland med min familj. Det här är Miriam, en av våra 5 barn. Och jag brukar fara på Släfs årsfest för att få träffa kristna vänner, för att få känna att jag är en del av en stor gemenskap, för att barnen ska få kristna vänner och för att få höra god, gedigen undervisning. Jag heter Gustav Bengtsson och bor tillsammans med Nina och våra 2 barn Agnes och Elias, ett 3:e barn på kommande oktober i Södertälje i Sverige. Trygg betyder för oss att vara i Jesu händer, att lita till honom i livets alla skiften. Den här våren har vi märkt att livet kan skifta snabbt, men med Jesus kan vi vara trygga. Ett bibelord som betyder mycket för oss som familj är Jeremia 29:11. Jag vet väl vilka tankar jag har för er, säger Herren, nämligen fridens tankar och inte ofärdens, till att ge er en framtid och ett hopp. Hej, det här är Hanna Byskata. Och här är Morten Byskata. Vi är från Tärjar. Jag tycker om att vara med på Släfs årsfest, för då får man träffa sådana bekanta som man kanske annars träffar under året. Och det är ett väldigt bra program, både för barn, unga och vuxna. Själv tycker jag speciellt mycket om att sjunga med i karasträngbandet och lystriksångerna. Ja, mä tykkään tulla årsfestille, kun se tuntuu oikealta juhlalta, jos aina tunnen itseni tervetulleeksi. Ja mä oon aina ihaillut Släfin tapaa järjestää juhlia. Ne on hyvin organisoituja ja siellä on paljon iloa ja huumoria, vakavuutta, selkeää opetusta ja arvokkuutta. Ja mulle on myös tärkeää tavata ystäviä ja tuttuja siellä. Ja nähdä se on kauhean mukavaa nähdä uusia kasvoja osallistujien joukossa. Tervetuloa mukaan. Välkommen me. Hej, här kommer en hälsning från familjen Anttila. Jag heter Lillön. Jag heter Tuomas och vi bor i Lillhoplax, Helsingfors. Och vi har också 4 barn. Vi brukar besöka mina hemtrakter i samband med att årsfesten ordnas. Och att ha ett kristet sammanhang är viktigt för oss, både föräldrarna och för barnen. Och barnen uppskattar speciellt att träffa bekanta lägerledare som brukar dra barnprogrammet på årsfesten. Sen uppskattar vi också den gemensamma sången. Det är roligt att sjunga tillsammans ur Sions harpan. Och i slutet på varje årsfest så brukar jag få med mig en påse frimärken som missionsvännerna har donerat, som jag sedan säljer till förmån för missionen. Tack också för frimärksgåvorna. Hej, jag heter Tua Sandell. Jag bor sedan 6 år tillbaka tillsammans med min man Torsten här i Istanbul, en stad 20 miljoner invånare. En stad som ligger dels i Europa och dels här på asiatiska sidan. Med ett annat språk, en annan kultur och där vi som kristna är en försvinnande liten minoritet. Men vi är ändå trygga här. När Sara skickade ut sin tjänsteflicka Hagar i öknen så trodde Hagar att ingen visste var hon var. Men Guds ängel såg henne. Gud visste var hon var. På samma sätt vet vi att Gud vet var vi finns.